Medlemmarna i årets uppsättning av Nortelje kalasets årliga sex. Ja, jag säger som August Strindberg. Nej, men du vill inte presentera den! Giganter! Först har vi i den fagra, den celebra, den sköna och underbara svenskan Hollywood-Hanna. Hollywood-Hanna kommer ursprungligen ifrån Hälsingland. Det har vi hört. Här borta. Branschen. Detta var inte vad jag räknade. Kameler, kameler och far och far och far och far, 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 lämmen. Far, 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 ska vi bara suga till sånt? Själv är jag den ondskefulla piraten. Jag bor på Jesu hav. Och mitt namn, det är någonting som ni... Men jag måste bara få för jag tycker inte du är så hemsk. Nej, han tycker inte jag är hemsk. Men han har inte sett när det är på Jesu haven. Och jag heter ett ondskefullt namn. Jag heter Fabian Falske!